står vi här på Campus Alnarp och vi har precis varit och tittat på ett fält med kärnsa, med bränt vete. Vill du berätta lite om bakgrunden till det här fältet? När etablerades det? Det här fältet etablerades i september 2023 som ett ganska unikt samarbete mellan SLU och Lunds universitet. Där vi odlar det här perenna spannmålet och jämför det med en traditionellt vanlig svensk växtföljd. Precis. Och när fick ni första skördarna från det här fältet? Vi skördade första gången i augusti 2024 och lite barnsjukdomar med teknik och annat, men i stort sett gick det bra. Vissa delar av fältet har vi haft problem med att det var för fuktigt och mycket ogräs, så där fick vi kassera en liten del. Men vi lär oss för varje år att hantera det och vi blir bättre och bättre. Vad är det ungefär för skördar som vi snackar om här? Vi snackar kanske 10% av vad du skulle få på en konventionell veteodling. Men om vi tittar på priserna på de här produkterna, bland annat USA, så är mjölet nästan 8-10 gånger så dyrt. Just det. Och plus då den här miljönyttan och jord. Plus miljönyttan. Och huvudsyftet här är att titta på kolinlagring, men även att kunna producera mat på ett hållbart sätt i framtida miljöförutsättningar som vi inte riktigt känner till, med temperatur och torka, förändrade nederbördsmönster. Men även att kunna minska utlakningen av dyra resurser såsom kväve och fosfor som gör nytta på land, men de gör skada i vattnet. Och hur långt tidsperspektiv är det på det här försöket ungefär? Vi har ett 5-årsperspektiv, så för tillfället kommer projektet att rulla fram till 2028, men i och med att vi har ganska dyra investeringar, vi lägger ner mycket arbete initialt, så kommer vi att förlänga det minst 5 år till, förutsatt att vi får finansiering för det här. För försök med perenna grödor så vill ni gärna ha en lite mer långsiktig. Det ser vi som högst rimligt. Som vi såg i fält så har ni 2 fält. Ett med kärnsa och ett med en kontroll. Och vad är det i kontrollen? I kontrollen är det höstvete som är en väldigt vanlig gröda och en av de största och mest lönsamma grödorna i södra Sverige. Så det är vår kontroll. Precis. Och så har ni en liksom vanlig konventionell växtföljd då? Det är en vanlig konventionell växtföljd. Det plöjs och harvas och sås varje år. Och i motsatsen så har ni den här perenna vetet som är etablerat en gång och sen står. Det stämmer. Och sen så såg vi i fält att ni mätte med hjälp av torn. Kan du berätta mer om det? Ja, vi mäter både koncentrationen och flödena utav koldioxid och hur de här flödena varierar över tiden. På dagtid har vi ett upptag i växterna som sen flyttar sig ner i marken genom rötterna och annat där det påverkar mängden organiskt material i marken som vi kan säga är en proxy för markhälsa. Och på nätterna har vi respiration, rättare sagt vi har respiration dygnet runt, men på nätterna har vi ett nettoutflöde till atmosfären ifrån mark och vegetation. Hur ser du på potentialen för kärnsa i framtiden i svensk lantbruk och i världen? Ja, potentialen, det är den vi försöker att undersöka med det här försöket och de här experimenten. Dagens lantbruk och jordbruk globalt bygger på ganska få växter. De har ganska smal genetisk variation. Och för att vi ska som planet och som mänsklighet ska kunna förbereda oss för att försörja jorden med mat även i fortsättning, så behöver vi ett större material att arbeta med. Vi kan inte ha alla äggen i ett par korgar, utan vi behöver många korgar och pröva oss fram. Kärnsa är en av de här korgarna där framtidens kunskap ska hamna.